Alltså jag har aldrig haft någon plan vad jag vill göra. Jag tenderar att... Jag vill alltid jobba med det som gör mest nytta. Jag heter Jonas Ahnstedt. Jag bor i Växjö. Jag jobbar på Forefront som molnarkitekt. Där jag jobbar mest med Google Cloud Platform. Där jag har 3 certifieringar. Även när man jobbar på distans och utan att vi har ett kontor så gäller det att hitta de där pauserna där det är naturligt att träffas. Så man liksom håller igång relationerna och inte bara jobbar. Vad jag gör på fritiden, det är ju umgås med familjen som är det viktigaste. Så fort jag får tid över efter nattningar så är det ju ut och springa. Gärna runt Växjösjön eller Trummen, det är väldigt nära till naturen här i Växjö. Växjö är en ganska liten stad där man är nära till grönt. I grönområden och komma ut. Och det är väldigt skönt att bara gå ut genom dörren med ett möte och ta en promenad och komma ner till Växjösjön eller till och kunna ta sig runt och se naturen mitt i ett möte. Och innan mötet är slut så hinner du hem igen och kunna sätta dig och jobba.